Shanashan alipa the magic mic alipa idog viska yora envelope viska go trefa nogra artists from comedy Taylor Vagen from Stockholm viska trefa dom viska yora kauf TV Fira. Nicole, jag vill bara se till dig Nicole. De två dagar. Dessa två dagar, de har varit dina bästa i ditt liv. Ja. Ja? Varför nej? Jag vet inte. Red Bull var bättre. Red Bull var bättre. Det bästa som har jobbat hit hittills. Walla, hon är riktigt, riktigt generös och fin tjej. För jag får en kram. Duscha, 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 duscha. Jag vill ha en kram av dig. Bästa. Och Salihur, vad tycker du om dem? Ni har varit galna. Eller hur? Den är från min festa. Min fucking broder. Kärlek till dig, vad heter du? Lundrim. Lundrim, kärlek till Lundrim. Filma då, mamma! Filma då! Nej, säg något till dig, mamma! Säg något till grabbar! Känner alla er, mannen! Man beror på riktigt, de här två dagarna, vad tycker du? Alla, de var feta, alltså. Jag ska inte klaga, för jag är rädd, jag bara tror, alltså. Det är det. Om... Ja! Pappa! Efter en fet resa i Kristianstad så bestämde oss att gå vidare till Göteborg. Och ni vet, Göteborg alltid levererar gott. Hej allihopa, valla det värsta grejen är. Mike är just nu inne i rummet och jag hör han göra ljud. Bror, hör du hur han gör, valla? Lyssna, vi ska gå in honom. Jag ska... Det blir en explosion. Håll där. Bro, vad gör du? Mannen, vad gör du? Vad gör du? Vad gör du, bro? Vad gör du? Vad gör du där inne, bro? Tjena, tjena, lupa, det är Magic Mike. Den här hotellet är bara gamlingar. Varför? Här är lupa, vi är annan hel. Vi ska se vad man gör här. Well, it's a big show. Nu är lupa, vi är stån. Han är ljudran med dig. Hej, din lilla fyr. Mannen! Kolla, bro, kolla, jag kan bita min rost. Hallå? Det är Magic Mike. Känner du mig? Jag har sett det på TikTok. Men grejen är, jag har ingen TikTok. Det är min kusin. Aha. Han är väldigt tjock och har färgat hår. Så jag är inspirerad av honom. Men det är lugnt. Du kan ta med mig bild och säga att det är Magic Mike i alla fall. Tjena, tjena, lupa. Det är Magic Mikes kusin. Vad händer? Vad heter du? Max. Min fucking bror Hamburg. Max, min fucking... Han är riktigt, riktigt bra DJ, jag svar. Jag var med här förra gången. Betala någonting då, bro. Här grabbarna, han är 22, 23, 25. Du är 17. En riktig fråga. Hur har en man och en tjej i stan? Vi kommer säga fram till en brud. Vi säger hos oss där, bara. Har du en spegel i dina byxor? Ja. Tack. Och säger hon nej? Det säger han. Ja, men jag kan se mig själv innan för mina byxor. Okej. Okay. Det finns en till du kan se till en kör så. Har du corona? Och varje gång jag ser dig, jag kan inte andas. Hur har du en tjej? Bra på sak. Gå rakt på sak. Gå, alltså om du vill ha en fråga. Fråga? Ja, exakt. Och du då? Alltså, du går fram och bara tjena här i läget. Och sen bara... Så tar man dig från där. Och kanske hon stannar inte till dig. Vad ska du göra? Det går till nästa. Vi vill bara säga en sak till Olof K. Gustav. Se efter mig, grabbar. Ja. Olof K. Gustav, din mamma.
dig och din mamma. Gillar ni Jimmy Åkesson? Åh, nej, nej. Gillar du han? Nej, nej. Vi ser till han också. Din mamma Jimmy Åkesson. Magic Mike, säg mamma Åkesson. Magic Mike! Tjena, grabben! Okej, här vi har Turbo-burken. Turbo-burken, käften. Och? Max. SMB, SMB V2. SMB V2. SMB V2. Hur fixar man en tjej i stan? Vi börjar med turbobulkan. Okay. Käkar du henne på 3 minuter? ja, bro, nej. Jag snackar med henne i 3 minuter. Och sen, jag tar henne snabb. Det är så. Vad bryr sig tjejer om? Charmen, du vet. Så personligheten. Personligheten. Aj, aj. Walla, bro, du har den. Jag svar. Håller du också 3 minuter bara? Jag svar, om du börjar göra TikTok och grejer, du kommer bli jättekänd. Walla, han har den här ansiktet, walla. Du har sån kung fu panda ansiktet. Kung fu panda? Ansiktet. Aj då. Det är jättebra alltså. Men grabbar, jag har en fråga. Vad tycker tjejer när de ser dig? Brush, du måste säga, Magic Mike är skit. Nej, inte jag. Det bro. Jag ser sjuka läppar. Ja, bro, läpparna bro. Stora som fan. Ja, exakt. Jag ser. Jalla Mahmoud, kom. Så Mahmoud. Mahmoud. Ja. Vad tänker tjejer när de ser dig? Jag tänker så, fan vilken sjuk grabbar. Men bror, om du ska snacka med dem, vad ska du säga? Ja fan, man kan säga vad som helst. Är det sant va? Säger du att jag heter... Alla bror, det är liksom, du kan bara gå till vem som helst. Ja, det är klart, jag får alla, men jag menar du. Nej, efter mig, tjejerna kommer till mig, jag behöver inte gå efter dem. Är det sant? Aj, king är du min fucking brother. Bror, vad är din body count? Bror, jag tänker inte nämna det här. Bara gissa. Kan jag räkna dem på en hand eller två händer? Nej bror, 15. Bror, det behöver många händer. Många händer, han behöver många händer. Hej, Mr. Leppar. Hej, Popo, vad gör du? Kom här, det är tvillingar. Jag vill ge dig en idé bror, om du vill ha en tjej. Du ska säga till henne, är du från Mexiko? Så hon kommer säga, vad menar du? För att du är en sexikon, du ska säga till henne. Så bara fastna på dig, jag ska ha fan. Hej grabbar, de mjuka som fan. De har aldrig knut. De andra klickar då. Hallå, vem är bättre? JLC eller Magic Mike? Magic Mike! Det är inte ens en fråga, det är Magic Mike. Vad säger jag? Har ni fint? Har du två läsig? Din lilla hashpinne! Ja tjejer, jag har en fråga till er. Det frågade jag också till killarna. Om ni ska fixa en grabb, hur gör ni? Men syns en grabb? Ja, det är han är jättesexy. Han liknar till exempel Magic Mike och ni vill fixa han. Hur gör ni? Nej men alltså, det är bara rakt fram. Alltså, nej. Först, hur gör du? Sen vi frågar henne. Vi gör en liten sketch. Du kommer förbi mig och jag kommer förbi dig. Och okay, sen okay. Jag är sexy. Tänk att jag håller i en drink, okej? Okej. Så kommer förbi. Och sen får du göra stegen. Ja men det är du som ska fixa mig, inte nej, jag. Nej, du ska fixa mig. Men fråga. Hej, jag fixar det, okej? Vi gör det om, okej? Okej. Ursäkta? Ursäkta vad? Har du corona? Har du två läsig? För varje gång jag ser det, jag kan inte andas. Så, så, får jag dig snabbt direkt, eller hur? Ja, perfekt. Du, nu det är din tur, kom. Hur fixar du, inte mig, hur fixar du en grabb? Nej, fast jag fixar inte grabbar, grabbar fixar mig. Ja, den var bra. Men hade du fixat mig om vi möttes på klubben? Okej, vi går förbi. Okej! That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. Do you vacker? Do you yet long? Long? Yeah, long. Okay, what? How long are you? Yeah. Yes, sir. N-O-T-I. Grab a vem är N-O-T-I? N-O-T-I-8. O-T-I-8. Vem har N-O-T-I-8? LSS, men du är 1,75. Hej, inte till min broder sådär. Jag är du ser som är 1,20. Jag är 1,54. Nej, inte till min broder. Jag är perfekt längd. Sådär. Vad gillar ni för längd, tjejer? 1,85. Ja, för er. Kolla, hon ser 1,80 och kollar på mig. Nej, men jag är... Okej, minst 1,75. Men tjejer, på riktigt, innan vi avslutar video. Gissa. En jag tror 1,74. En tjejer, vad tänker grabbarna när de ser dig? Du, eller hur? Julia. Hej. Men var kommer du från? Iran. Oh, yeah, det är så. Ja.
Kör mina Maris, jag är en man. Vad tänker grabbar när de ser er? Nej. Åh, boom, vilken stor näsa. Ja. Alltså, det är bara allmänt kattiga typ. Walla, de har självförtroende, den är uppe på taket, mamma står. Med all rätt. Det var det första jag tänkte. Okej, en till fråga. Vad gillar ni på en grabb? Lång, kort, hygien? Brunt hår. Ska jag färga den brunt? Nej, ska jag vara. Och vad? Bruna ögon. Bruna. Habib, du har redan bruna ögon. Jag har inte, de stämmer inte. Okej, okay. Ja. Och en till? Du har tre grejer. Okay. Brunt hår, bruna ögon, smal. Smål. Nej, men det tror jag. Eller jag vet inte. Det lång. 1,90 helst. En till. Ahla, kuna, kyrja, heja. Jalla grabbar. Fråga. Ja. Det är Magic Mike. Hur kan du visa att det här är Magic Mike? Hur stämmer det? Ja, men jag kan ju allt. Kan du va? Jag kan allt. Men han med gick och hennes manskalle, han är inte svensk. Det är bara att fråga vad som helst, jag kan allting. Kan du allting? Ja. Yeah. Kan du välja ut någon som är kriminell av oss? Ja, men det är klart det är du. Va? Ni får ställa frågor snabbt, okej? Okej, okej. Bo, han är skitlång. Mamma! Pappa! Välkommen till denna kanalen. Det var han som gick och köpte mjölk. Han kom inte tillbaka. Ja, det är din farsa. Nej, hans farsa är inte min. Hej ni bror. Jalla grabbar, ni får ställa frågor snabbt. En, två. Nej, alltså jag vet inte ens vad det håller på. Men det förtydligen liksom. Nej, ingenting. Jag bäcknar bara själv. Alltså jag håller inte på med sånt. Alltså, du vill lära mig, jag vill gärna veta. Okej, jag ska lära dig. Först och främst, det finns två olika grejer du ska göra. Om du ska sälja bara råk, så får du komma till personer. Och kolla på dem så. Kolla höger, vänster. Kanske det finns spawn på dig. Okej? Finns ingen spawn, så får du göra. Hallå? Han kopplar. Om han råkar, han kopplar. Okej, om du säljer vid Coca-Cola, vad ska du göra? Vad ska jag göra? Jag måste kolla, eller? Ja, 100%. Du ska kolla höger bästa. Vet du vad ska du göra? Jag måste hålla det jävligt snyggt. Ska göra just det. Vad är dina brudar? Mina brudar, de försvann efter de såg dig. Försvann de? Vad gör du här ute? Jag måste ju steppa upp mitt game. På vad du? Men alltså när du får brudarna. Okej bror, nu du lär dig två grejer, eller hur? Nu du får prova och gör dem framför oss. Du går till han med svart. Jalla. Ni med. Vad gör du? Vadå, du vill att du skulle gå till en BMW-besvart? Bror, okej, jag fixar nu min del. Här råkar inte! Nu såg du! Var är han? Var är praktikanten? Ram, vad händer på dig? Kan du inte sälja en fucking rök? Vad tänker ni när ni ser en grabb som är jättekattig, som Magic Mike går förbi? Vad tänker ni i huvudet? Wow! Man vet inte riktigt vad man ska tänka. Går ni, vågar ni komma fram till en grabb och fråga om snappen eller numret, eller? Om jag tycker att en kille är så snygg att jag skulle vilja gå fram, så kommer jag göra det. Ja. Så vågar ni komma fram? Ja, det är klart. Men jag menar på samma sätt som att ibland så kan man känna sig lite obekväm när killar kommer fram och säger, du vet, någonting så här, du vet, alltså typ så här, du är skitsnygg. Så man kan känna sig lite obekväm, även fast det är snällt på ett sätt. Så kan man fortfarande känna sig obekväm, så man vill ändå komma fram och bara så här, du är fin, förstår du? Man vill ha bra bemötande. Bara snäll. Okej, gillar du när en kille säger till dig, du är fett kattig eller du är fett sexy? Nej, men på ett snällt sätt, om man kommer fram, du är fin, jag såg det här borta, du är fin. Då kan man tacka nej, snällt. Då blir man glad och såhär, tack, du vet. Men alltså, om någon kommer fram och du är porrig eller någonting, nej. Porrig, vad betyder porrig? Jag har hört det många gånger alltså. Många gånger. Vad är era drömkille, hur ska han se ut eller tjej? Okej, tre grejer. Du börjar, okej. Okej, jag säger ginger. Vad är ginger? När man är rödhårig, ginger, du vet man är rödhårig. Jag också älskar dem. Okej,
på ett lång, sen jag är ganska lång, jag är ändå 1,80 är jag. Är du 1,80? Ah. Okej, okay. Men du sa ginger, lång, upp. Ah, ginger, lång och snäll. Det är Mauri. Snäll. Eller hur? Du vet, respekt mot kvinnor. Mauri. Vi har hittat Mauri, din drömtjej. Ah, Mauri! Ja, Mauri! Mystiga Mauri. Tre grejer. Måste bara ha en lång också. Eller spelar det ingen roll? Lång är alltid ett plus, men det är inte ett måste. Så, Amar, du har ett chans här. Hon sa man kan vara lång, men det måste man inte. Kom. Säg en gång till. Bara så han får mig själv för toalen. Jag behöver det. Det är allt jag hör. Man kan vara lång, men inte ett måste. Kolla hur Mille. Han är längre ju. Är det bra eller dålig? Är jag bra? Längd, ja, det är bra. Du är längre. Det spelar ingen roll. Längd spelar inte längre roll. Så länge han är inte kortare. Alltså, längd på allt. Nej. Är han sexy då? Är han sexy? Är han sexy? Nej, har en helt annan typ av person. Mm. Okej. Okay. Rata dig. 9. 9,5. Wow! Bror, jag klarar mitt liv. Jag sa vid Gud. 9,9. Om det hade varit 7. Samma nivå. 7. Okej, tjejer. Ni får rätta mig. Magic Mike drar 10 av 10. Det är ju I get drunk, wake up, I'm wasted. Glöm inte gilla, prenumerera och sätt på din klocka.